Handlingskraft är ett värdeord som förknippas med Örnsköldsvik. En kommun med driftiga människor som får staden att växa. Men en dynamisk stad är inte möjlig utan en levande landsbygd. Och det är balansen däremellan som skapar förutsättningar för tillväxt. I Örnsköldsviks kommun bor en tredjedel av invånarna på landsbygden. Det är nästan 20 000 människor som valt en livsstil som inte bara handlar om att bo nära den vackra naturen, utan även om drömmen och visionen att kunna verka i sin närmiljö. Det som är grejen med att verka här är att jag har min drivkraft här. Jag älskar ju den här byn och vara bosatt på landet och vara fri. Och så det man dessutom kan försörja sig här där man älskar att bo, det är ju bra. Vår drivkraft är ju att vi vill ju verka och bo här helt enkelt. Och då gäller det att hitta på någonting lite annorlunda för att få det att gå ihop. Mina föräldrar hade sin gård här, så att ska man ta över ett jordbruk då är det lättast att göra det där ett jordbruk finns. Ja, det är ju hemma. Det är klart att om man ska få återvändarna, ungdomarna att tro och vilja tillbaka, så ska det ju hända någonting i den egna bygden också. Jag brinner för mycket hantverk. I smedjan ska vi ha kurser, grundkurser och olika inriktningar på kanske knivblad eller yxor eller diverse bara. Den ska vara tillgänglig för alla. Jag tror jag är en doer. Jag ser framåt. Jag är en visionär. Jag ser möjligheter. Jag har ett driv i mig som jag inte kan beskriva. Och det kom från hjärtat. Jag jobbar alltid utifrån hjärtat. Bygd och stad i balans för mig, det betyder nog lite grann att vilja känna varandra. Att vi får en bild av staden, men framförallt att staden får en bild av oss. Det tycker jag, det är jätteviktigt. Förut har det varit mycket surr och snack om att vi får klara oss själva och så här, men jag tycker kommunen blir bättre och bättre på att visa att de tycker om landsbygden och satsa på den. Lanthandeln här i byn, det är en av de viktigaste samhällsplatserna vi har. Där träffas man, man går dit och fikar, man går dit och handlar, man träffar folk som är här och handlar, så den är otroligt viktig. Alltså, finns det inte den grundläggande servicen att du kan ta dig ut, du kan ringa, du kan surfa, du kan handla någorlunda nära? Det måste ju finnas. Vi är väl båda sådana som inte vill bo i stan helt enkelt. För det är som en härlig känsla att vara mitt i naturen och årstidernas växlingar och flyttfåglarna som kommer och far och växtligheten som kommer och går. Så att det är liksom härligt att vara mitt i spenaten så att säga. Att det här har gått så himla bra med Gidegården, det har ju naturligtvis en grund i att vi har en egen lokalt kapital här. Genom stiftelsen som Bygdegårdsföreningen och kommunen tillsammans har bildat. Och stiftelsen förvaltar ju den här anläggningen och lyckas man göra det bra, då kan man ju återinvestera det här också. Och det har man ju gjort i den här digital biosatsningen bland annat, som har blivit en succé. Jag tror att alla skulle behöva vistas på landsbygden för att få frisk luft och lite lugn och frid. Höra fåglarna kvittra och se att det blir verkligen mörkt på natten så man kan se stjärnorna. Därför är det viktigt att ha landsbygden levande så att den finns till hands för alla som kommer på den goda tanken att besöka landsbygden. Jag kan känna lika väl som jag tycker om att åka in till stan och gå affär eller bara söka museum, så kan det finnas ett behov att komma ifrån stan och känna närheten till skogen, till lantbruket, som jag egentligen tycker att vi har kommit så långt ifrån. Och då tänkte jag, kan vi mötas tillsammans så kommer det här bli bra. Livskvalitet ser olika ut för olika människor. Örnsköldsvik vill skapa förutsättningar för alla att leva ett gott och värdefullt liv. Visionen är en bygd och stad i balans, med en attraktiv stadskärna och en levande landsbygd för företag att verka i och för människor att leva i. Tillsammans för en kommun i balans.